Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag behöver ta på mig kläder, jag har fortfarande pyjamasen på mig. Jag vet inte vad jag ska på mig. Okej, vi kör en enkel en. Den här tröjan. Och sen den här. För jag och Sebbe ska faktiskt åka till Väla. Sebbe ska jag försöka hitta ett par skor. Jag behöver ju en jacka för det är ändå, alltså, lite kallt så här. Det är ingen värme precis. Men heller inte någonting som är för tjockt när man ska gå där inne för det är ganska varmt. Och så här skinnbyxor. Jag typ bara stoppa ner den lite. Alltså jag orkar inte ta på mig örhängen idag faktiskt. Jag har inga. Alltså jag har ju de guldringarna. Men de är ju köpta på Shein och ni vet hur det blir. Alltså så här färgen skavs av och sånt här. Som är ganska fula nu. Men jag ska köpa såna ringar från Edblad. Jag tänkte att jag ska köpa det som present till mig själv om jag kommer in på utbildningen som jag har sökt. Vi kom faktiskt hem från Väla för några timmar sen, men alltså jag blev så trött efter att vara på ställen liksom med mycket folk och sånt här, så jag bara typ tagit det lugnt. Alltså jag vet inte, jag blir typ bara lite så här, inte ledsen men lite nere, för att jag tänkte när vi ändå var på Väla så skulle jag se om jag kunde hitta någon klänning för att vi ska på student snart. Det är Sebbes syster som tar studenten. Och jag vill ju vara fint klädd då. Och jag äger typ inga finkläder så jag tänkte en klänning måste jag ju ha. Så hade jag sett några fina på Lindex. Vi går in där, jag tar med dem och ska prova dem. Alltså alla så hemska ut på mig. Alltså det är liksom så här, allting är för stort. Och då menar jag inte så här att det är för stort så att jag kan gå ner en storlek. Utan jag måste ha den storleken för att liksom typ, vad ska man säga, typ i midjan att det ska passa. Men det är alldeles för stort över brösten, det är alldeles för stort över armarna, det blir alldeles för långt, det är alldeles för stort över ben. Det ser liksom konstigt ut för att det ser ut som att jag har på mig ett plagg som är typ så här 5 storlekar för stort. Men jag måste ju ha den storleken för att det ska passa på ett visst ställe. Så det såg bara så himla löjligt ut och så himla fult. Det såg bara ut som liksom trasor som bara hängde på mig liksom. Det känns liksom bara så himla omöjligt att hitta någonting som sitter snyggt. Så jag blir bara lite nere efter det. Men jag beställde faktiskt en klänning på H&M. Som de bara hade online. Så jag hoppas att den kommer vara fin. När jag får hem den så kan jag visa den för er. Och jag hoppas att den är fin och att den passar. Och att jag kan ha den för... jag orkar inte. Jag är så... Alltså jag vill ha fina kläder men jag hatar att köpa kläder. Sebbe fick i alla fall köpt skor. Inga skor som vi egentligen tyckte var så här jättesnygga. Men han behövde ett par skor. Och där fanns inga sådana i den modellen som han ville ha som var ljusa. För vi tänkte typ så här lite beige. Snyggt nu inför sommaren. Men det fanns inga så det fick bli ett par svarta som inte var så snygga. Sen var jag också inne på Synsam. För att mina glasögon satt inte så bra. De ramlade ner så de skavde här bak. Och de är ju alltid så himla hjälpsamma och jättetrevliga inne på Synsam. Alltså man får alltid så himla mycket hjälp. Och jag var en jättejobbig kund. Alltså han hjälpte nog mig i typ 35 minuter eller mer. Alltså det kändes som det var jättelång tid. Men jag har varit lite sånt här specialfall. För att jag berättade ju det här med att jag inte kunde hitta mina glasögon. Och då har man har försäkring på dem i 3 år. Eller vad det var. Och jag har haft mina längre. Så jag har ingen försäkring på dem längre. Och ja. Han fick till och med ringa till support. För att han visste själv inte hur man skulle göra. För att det här hade aldrig hänt innan. Jag är unikummet. Men det löste sig skitbra. Jag kommer bara få nästa år kommer jag få köpa ut de här glasögonen som jag inte kan hitta. Om jag nu inte hittar dem. För då kan jag gå dit och få nya glas. Så jag får fortsätta leta. Men
om de nu är borta så får jag lov att köpa ut dem nästa år för typ så här 169 kronor eller vad det var. Och så får jag då ett nytt par. Och så får jag bara, ja, som man sa, jag får betala för tre glasögon, men jag har bara två jag kan använda. Men jag har liksom inget problem med det, för att alltså det är ju jag som har gjort av med dem. Jag vet inte vad de har tagit vägen. Och så har jag även lärt mig det här med att det är bättre att byta ut sina gamla bågar som man har, eftersom försäkringen går ut efter tre år. Så till exempel mina solglasögon är inte försäkrade längre. Så om jag skulle råka ta sönder dem så kan jag inte få nya och sånt här. Så jag får vara försiktig med dem. Men det löste sig i alla fall, och jag fick skitmycket hjälp och sånt här. Och det kommer bli bra till slut. Det gjorde inte så mycket att jag gjort av med dem, men det är alltså, det är tråkigt att jag gjort det. Men de borde vara här någonstans här hemma, men jag kan inte hitta dem, men jag får fortsätta leta. Lights go out. You're in my mind. I close my eyes. So it's just you and I. And I tell myself you'll be back again when the stars are aligned. Idag vaknade jag av att mitt alarm ringde. Skulle stänga av det. Råkade putta ner telefonen mellan liksom sängen och sänggavlen, den vi har liksom bakom sängen. Jag kunde inte, jag nådde inte den. Så larmet bara ringde och ringde och ringde, och till sist fick Sebbe tag på telefonen och kunde stänga av alarmet. Jag är supertrött, för vi var ändå uppe ganska länge igår för att vi kollade på Eurovision. Jag har faktiskt planterat ut alla tomaterna nu. Jag har satt två stycken där. Jag har lite så här platsbrist. Så två är den, även fast jag egentligen bara skulle vilja ha en. En där, en där. Och sen så satte jag två stycken här. Så zucchiniplantorna har ju verkligen växt. Alltså bladen är så stora. Nästa år så kommer jag bara sätta en zucchini. Jag kommer sätta den i den här lådan. Och så kommer jag bara ha zucchini i den. Och sen ska den få klättra upp här så. På någon grej som jag ska bygga. För då tror jag också att den kommer växa till sig mycket bättre. Den har ordentligt med plats att sprida upp, ut sig. Och sen också att den kan växa så här på höjden. För just nu så liksom den här skuggar ju typ allting. Och ja. Jag tror det räcker bra med en. Just nu har jag ju tre stycken. Så då har jag lärt mig från det här året. Bönorna har blivit ganska långa. Det har kommit upp lite mer bönor där. Det är vaxbönor. Det växer i alla fall. Sen så har jag ju satt, jag har satt rucola. Och någon annan sallad. Men alltså den kommer inte upp. Jag satte rucola förodlade, alltså för flera veckor sedan. Har inte kommit upp. Sen satte jag rucola igen. För någon vecka sedan. Inte kommit upp. Jag vet inte om fröerna kanske är för gamla eller vad. Vet inte. Jag ska göra matlådor idag. Till Sebbe. Men innan dess så behöver jag bara alltså städa köket, för det går inte att laga bara här just nu. Tell me first, what you done.
nya och eller nya. Vi tvättade och rena handdukar. Så. Skitbra. Nu går det att bruka köket. Alltså jag blev så torr om händerna och så har jag ju gummihandskar som jag ska ha på mig när jag gör såna här saker. Men jag orkar aldrig ta på mig dem. Och så blir jag så jäkla torr. Så nu måste jag använda lite handkräm. Jag ska göra någon form av gryta till Sebbe så vi har lite kyckling här. Hatan tillhör kyckling faktiskt. För jag är livrädd att jag ska få en sjukdom och dö. Jag har gjort en liten smoothie till lunch. Alltså den här var så god. Alltså min favoritdag på hela veckan, det är söndagar. När jag står här och gör de här matlådorna till Sebbe. För att det här är den enda gången på hela veckan som jag liksom kan njuta av att jag lagar mat. För de andra gångerna jag lagar mat, då är det liksom när jag spelar in. Och även för att jag tycker det är kul att spela in och visa när jag lagar mat och sånt här, så blir det ändå liksom inte, det är inte samma sak. Här kan jag liksom bara stå, lyssna på musik, bara ta det lugnt, bara få laga mat. För jag tycker ju det är kul att laga mat. Så det är liksom, det är bara jätteavslappnande och kul. Och alltså jag älskar den här stunden. Men nu är jag snart färdig. Jag ska bara göra lite mer ris. Och sen är alla matlådorna färdiga. Jag hade gjort så här, skivat upp bananer. Lagt på jordnötssmör och vegansk nutella och sen nötter på. Och sen har jag fryst dem. Men jag tyckte det var så äckligt för bananen fick sån äcklig konsistens. Så det jag gjorde var att jag bara la dem i mixern. Mixade med havremjölk. Och så fick det bli en smoothie istället. Det är något fel på vår mixer. Alltså den läcker. Jag vet inte om det går att fixa. Finns det några mixer som håller mer än, alltså några gånger. Alltså jag vet inte hur många gånger vi har köpt nya mixrar. Alltså det här är nog vår tredje mixer. Alla går sönder. Och då har jag ändå liksom köpt dyra mixrar som ändå ska vara bra och ha bra recensioner. Men alltså skit i går sönder hela tiden. Jag blir så trött på det. Och jag har ändå varit försiktig med dem. Och så här, om jag lägger ner frysta grejer så väntar jag alltid typ en halvtimme innan jag mixrar dem. Bara för att jag inte ska slita på mixern. Men alltså skit går ändå sönder. Jag blir så arg. Och sen så vår stavmixer har också gått sönder. Så alltså jag orkar inte. Söndagar så försöker jag ju alltid så här ha typ min vilodag. Det blir inte alltid så. För ibland har jag ju faktiskt saker som behövs göras. Och oftast är det typ så här, jag brukar planera och lite sånt. Det har jag gjort under dagen, jag har bara inte visat det. Alltså jag har ju aldrig en dag i veckan där jag liksom är helt ledig. Utan jag gör alltid något jobbrelaterat varje dag. Men det är bara så det är liksom. Alltså det måste, det går liksom inte att göra det jag gör utan att göra på det sättet liksom. Nej, jag brukar faktiskt inte filma på söndagar. Men det har jag gjort idag. Men ja, alltså jag försöker bara så här, ni vet, ta det lugnt, varva ner, göra saker som inte är måste liksom. Så till exempel typ kolla på YouTube, kanske kolla någon serie om där är något kul, kanske kolla en film, typ läsa, bara sitta på balkongen och ta det lugnt. Spela Sims. Alltså sådana grejer. Jag har lite Pepsi Max, alltså innan jag startade förra maskinen så hade vi alltså inga rena glas. Jag vill inte ta av finglasen för att de ska helst inte köras i diskmaskinen. För att det är så här äkta kristallglas. De blir ju lite grumliga då. Och jag orkar inte diska för hand så jag tog en så här bok som var red. Jag är ändå ganska nöjd med mina glasögon för att de är inte så här. Alltså nu, jag hatar glasögon på mig. Jag tycker det är obekvämt och
jag känner mig inte fin i glasögon. Men jag tyckte ändå om dessa, för de är inte så här, alltså eftersom genomskinliga så tänker man inte på dem så himla mycket. Och sen så har jag alltså verkligen märkt nu sen jag fick den här nya styrkan att det här var väldigt mycket bättre, att jag har sett ganska dåligt med förra styrkan. Men det tänker man inte på, för att jag fick frågan så här: har du märkt någon synförändring? Jag bara, nej, jag ser väl som vanligt. Nej, det gjorde jag inte. Men ja, jag tror jag ska gå och spela lite Sims. Bygga någonting eller något. Se vad jag kommer på. Okej, jag springer bara ta det hit. Nu är det ju ett litet tag sedan vi köpte det här Ring Fit. Spelet. Alltså det har varit jättekul. Jag har använt det nästan varje dag sedan vi köpte det. Kör ett litet träningspass dagligen liksom. Och alltså det har funkat skitbra. Och det är väldigt så här. Alltså jag tycker det är väldigt motiverande. Det är lätt att fortsätta. Och jag blir liksom inte uttråkad. Så jag har faktiskt haft skitkul med det. Jag var lite så här osäker på om det liksom. Kommer det vara någonting för mig eller inte. Men. Jag har faktiskt tyckt att det har varit jättekul. Alltså jag har verkligen fått in en jättebra rutin med träningen. Jag kör den. Alltså ändå relativt sent på kvällen. Men jag tycker det är så skönt att ha rutinen att jag tränar, svettas. Och efter det hoppar in i duschen. Tar en ganska kall dusch. Alltså bästa känslan. Jag längtar efter träningen och duschen. Alltså hela dagen typ. Klockan är ganska sent nu. Jag ska inte göra mycket mer idag. Denna vloggen har nog blivit ganska... dålig. Känns som det. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den ändå. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då.